SOS 112, vad har inträffat? Jag behöver en ambulans till min man. Hur andas han? Innan jag började på SOS Alarm hade jag ingen aning om hur stort det faktiskt är. Ja, vad bra. Okej, vi ska hjälpa er där. Sjuksköterska är med. Ambulans är med. Det finns så många olika verksamhetsområden, karriärsmöjligheter och kompetenser. Förutom att vi dygnet runt tar hand om alla samtal till 112 så arbetar vi dessutom hela tiden med utveckling av tjänster för våra kunder och nya innovationer för framtiden. Det är just den dynamiken och att vi är en bransch i ständig förändring som gör det så spännande att vara en del av det här företaget. SOS 112, vad har din soffa? Akidana för Gisadkon. Vi är ett lag med olika roller där alla är lika värdefulla för resultatet. Det skapar en otrolig tillit mellan oss. Här finns inga enstaka hjältar. Jag skulle säga att vår kultur är väldigt, väldigt god, väldigt varm och välkomnande. Glädje och öppenhet. Och sen är det extremt mycket skratt. Vilket jag tror att man behöver med tanke på vilken typ av arbete vi har. Vi är nästan lite som en stor familj. Det viktigaste vi har på SOS Alarm, det är våra medarbetare. För att vi ska nå våra mål är det avgörande att vi satsar på att utveckla våra medarbetare och ge dem rätt förutsättningar att växa hos oss. Hos oss finns otroligt många möjligheter att göra karriär inom företaget. Världen förändras och vi måste hela tiden följa med i den utvecklingen. Den tillgången till kunskap om vad som händer i Sverige och världen i varje given sekund är det ingen annan som har. Det finns en otrolig framåtanda här. Att få jobba med forskning, utveckling av tjänster som verkligen gör skillnad för människor är nog det bästa med mitt jobb. Det är kul att vara med och skapa framtiden. Att få tänka utanför boxen och titta på framtida lösningar som bidrar till tryggare Sverige, det är det bästa med mitt jobb. Stoltheten av att jag faktiskt gör skillnad varje dag. Jag älskar verkligen mitt jobb. Man känner ju varje dag när man går till jobbet att man gör skillnad. Att få arbeta med affärsfrågor i en verksamhet som verkligen betyder någonting, det är en av de viktigaste anledningarna till att jag jobbar på SOS Alarm. Det är härligt att känna att jag får vara en liten pusselbit i det stora pusslet som gemensamt bidrar till ett tryggare Sverige för alla.